Hej och god morgon allesammans. Televinken, vill du komma också? Är du så hemskt snäll? Jag är på väg. Det är bra det, för... Men, vad är det här? Hej allihopa, jag är Televinken. Nej, du är en skräckfigur. Nej då, jag har blivit lite äldre bara. Ja, väldigt. Och då får man mustasch. Jag förstår det. Fast näsan, den får man inte sådär lång bara för man blir äldre. Nej, det får man av en helt annan anledning. Det är om man hittar på historier om sig själv. Blev ni inte rädda? Ingen, tror jag. Mm. Då kan du ta med den här utklädningen, för den var så varm. Jag förstår att du blir varm i den. Och med de tänderna. Hej på er! Se, vem är det? Och så tar vi av resten. Äntligen. Ja, det känns som att ha en varm badrock på sig. Ja, men det är klart. Den var väl väldigt varm. Hej på er allihop förresten. Nu kan du säga det på riktigt. Ja, det är skönt att vara sig själv och inte vara utklädd. Ja, jag förstår att du tycker det. Och jag tycker också att det är väldigt skönt att få sitta här och känna mig alldeles som hemma. I Växjö är vi. Växjö? Jaha. Det är inte i någon sjö. Nej, men staden vi är i och gör de här programmen ifrån, det är Växjö som ligger i Småland. Jaha, du menar att stan heter Växjö? Just det. Jag trodde att vi var i en sjö. Nej, vi var inte i en sjö, utan stan heter Växjö. Växjö? Småland? Mm. Ja, men det är ju där Emil bor. Ja, Emil i Lönneberga bor här, ja. I Småland. Men jag tror inte han bor i Växjö. Nej, han bor i Lönneberga, det sa du. Ja, just det. Vad ska vi göra här? Ja, jag tänkte att vi skulle titta lite på program. Ska vi vara med många gånger? Ja, vi ska vara med minst 10 gånger. Hela sommaren? Hela sommaren varje torsdag. Vad kul! Mm. Vad mycket roligt vi ska hitta på då. Jaha, vet du vad vi ska hitta på allra först? Nej. Jo, det är en flicka som heter Ulrika. Och hon håller på tillsammans med sin mamma i deras trädgård. Ska vi titta på den då? Ja, jag tycker det. Vi börjar göra det. Det är början på maj. Och det är dags att gräva trädgårdslanden. Och göra dem i ordning så att Ulrika kan så sådana frön som man kan så direkt i jorden och inte behöver så inomhus i värmen. Hjälp dig. Daggmaska gör jorden bra för växterna. En koltrast. Så här trampar Ulrika upp gångar mellan sina trädgårdsland. Så är gångarna klara. Nu gör Ulrika raka rader där hon ska så sina frön. Det är lättare att få raderna raka med hjälp av en pinne.
En liten sädesärla letar efter insekter att äta. Allt det här har det blivit av fröna som Ulrika sådde för 2 månader sedan. Kalebasserna har vuxit mest. De ska ju också bli långa och växa ända upp till taket. Kalebassplantorna är de första Ulrika planterar. Ska det bli några kalebasser till hösten, tror jag? Vi får se. Det var väl en bra film. Nu vet vi precis hur vi ska så. Men Anita, hon gick härifrån. Precis när filmen var slut. Anita, var är du någonstans? Ja, jo, vi är här. Är det där? Vi är här. Vi? Va? Nej, men... Vem är det som kommer att hälsa på dig? Vad är det där för någonting? Och vem hälsar på er? Ser du inte vad det här är för någonting till vinter? En björn? Nej, inte är det en björn. Men det ser ju ut som en björn. Jo, säg så där en gång till. Säg så en gång till. Bäh. Just det, eller ett lamm. Det är ett litet lamm, ja. Och litet, jag tycker det är jättestort. Det killar. Jag förstår det, killar. Att det är stort för dig. Eller pussar den dig? Det pussar dig, det lilla lammet. Vet du vad jag tror vi ska göra? Ska vi se om den är hungrig? Är du hungrig? Kan ni se om jag håller så? Hur kan man se att de är hungriga? Jag ska se om de vill ha mat. Det kanske ni inte vill ha. Nu ska vi ställa på. Har du dräller på bordet? Ja, men det tror jag inte jag gör så mycket. Är du hungrig? Är du hungrig? Men du får stå så. Så, den är inte van. Oppsan, sasan. Den hoppar! Ja, det gör den som en riktig bergsget. Kan vi se om du vill ha här? Ja. Åh, så. Så, vad det gott. Vad dricker den? Den får välling, den får en speciell... Sån här mjölk som fåret har, vet du. Tackan, som är mamma till lammet. Åh, så gott. Det var det hungrigaste jag har sett hela mitt liv. Det här var ju faktiskt lättare än att mata bebisar. Åh, vad mjuk den är. Ja, visst är den. Mm. Du vet att man kan klippa fåren sen när de får lång ull. Ja, är det precis som att klippa människor? Nej, det är mycket bättre att klippa fåren, för då kan man få kläder av fårens ull. Kan man inte det av människohår då? Nej, knappast. Och förlåt att jag spiller på det. Jag fyser jag dräller. Ska du ha mera? Ska du ha mera? Är du mätt? Den blev jättemätt. Men du, ja? Nu måste ju tolka av den upp i huvudet. Ja, måste jag den kan ju inte vara så här kladdig. Nej, jag är i tv måste jag väl vara så fin. Titta så fin. Ja. Det, du? Ja. Den har bara 2 tår. Den har bara 2 klövar. Ja, nu ska vi inte så... Jag förstår, det är inte så roligt att vara ett litet lamm och vara med i tv så här. Man Varför inte... är det inte roligt att vara med i tv? Jag men tycker jag... det är jätteroligt. Ja, men du förstår, ett litet lamm är inte så van vid detta. Så här inne i en studio också. Men vi tyckte ni skulle få hälsa på när ni ändå var här och hälsade på oss här utanför i gröngräset. Det är ett riktigt Smålands lamm. Ja, det är det, ja. Kommer från en gård här utanför. De har flera stycken. Massor med lamm och... Titta, nu äter den på dig. Ja, vi nu tror att de kan få mat. Men du förstår, det är bara min blus. Ja, men ja. Den kanske vill suga på ditt bröst. Ja, men du förstår, jag tror de... Nej, ja, det ville den inte, sa den. Det hörde du väl att den inte ville. Jag tror att den bara vill ha lite lugn och ro. Lugn och ro? Ska den sova? Ja, kanske behöver ska, sova. Ska jag gå och hämta en säng åt det? Men vi har väl ingen säng att lägga ett lamm i. Tycker lamm inte om det? Var ligger lammen på nätterna då? Lammen ligger i sina kättingar. Antingen ligger de ute kanske så här års. Jo, det gör de ju.
Eller också ligger de hos sin mamma. Hos sin mamma? Mm. Vad ligger de på då? Täcken och filtar? Nej, de kan ligga på halm eller... Ja, alltså inte det. Var ligger du då? Var kan du tala om för oss var du ligger? Vad tror du till vinkeln? Jag tror att den ligger på halm. Ja, alla djur ligger nästan på halm. Ja, det är för det blir varmt och skönt. Ja. Du, man skulle inte kunna få rida lite på det. Ja, jag tycker om att rida på alla djur. Vi ska se om den vill stå här så här. Vill du det, lilla lamm? Det vill ligga. Du kanske skuttar den fram. Nej, jag tror att den kommer att skutta. Ska du försöka då, vinkeln? Ja, men då får du väl hålla. Ja, håll upp mig. Ja, men jag kan inte både lyfta. Då hoppar jag. Hopp. Så, ja. Ska jag sitta här framme? Så kan du sitta. Det var jättebra. Ja. Nu är jag en riktig cowboy. Ja, det är du verkligen. En riktig cowboy. Men jag vet inte om lammen är så vana vid det. Är de inte? Nej. Då ska jag träna det här lammet. Oj, till vinkeln. Nu trillar jag av. Slog du dig? En cowboy kan väl inte slå sig heller. Men jag ska säga det att ett litet lamm är nog inte van att det sitter en till vinkeln och försöker rida. Nej, det tror inte jag heller. Nej. Du, jag tror att det måste få gå till sin mamma jag nu. Jag tror det också. Ska du säga hej till alla barnen? Och så, du får inte vara med nästa torsdag. Nej. Men hej då, lilla lammet. Hej då, allesammans. Du ska få en puss av mig. Ja, kan du pussa till vinkeln då? Åh, en sån gullig litet lamm. Fint. Hej då. Nu sa det också hej. Ja, hej då. Vi ses nästa torsdag.